ser inte mycket ut för världen en sån här sträng. Men lägger man ihop de här, då får de flesta pressarna jobba hårt. Kanske skulle kunna ha lagt ihop två strängar med till en rundbaspress, men inte till en hård press. Det är bättre att köra dem så här. Det är lite hö. Ja, vårt har känt. Småfukt. Är det? Men det som är så, värsta fall. Det är så. Så får vi pressa ur det innan vi slår nästa åker. Det är inte hela världen. Vad är det så att det blir bra väder imorgon eller på fredag? Ja, men då är det är torrt. Och då kan vi börna på igen. Det är inte så mycket med det. Jaha, haveri. Vad mer då? Nej, inte den. Men här är haveri. Är alltså den här. Hela skruven går runt där. Oh. Oh, ja. Ja. Mm. Så kan det vara. Så kan det vara. Får fixa det imorgon då. Ja, tjup på er.